Jag heter Olle och jag läser språkkonsultprogrammet på Stockholms universitet. Tror du precis som jag att ord, språk och kommunikation gör stor skillnad? Då är språkkonsultprogrammet något som kommer passa dig perfekt. På språkkonsultprogrammet så kommer du bli expert på det svenska språket. Och du kommer få lära dig hur det är uppbyggt, hur det utvecklats och hur det anpassas till olika tillfällen och medier. Du kommer utveckla både ditt eget och andras skrivande. Och du kommer bli väl insatt i aktuella språkfrågor så att du kan delta i konstruktiva språkdebatter och diskussioner. Så vad gör en språkkonsult egentligen då? Jo, de jobbar med kommunikation, språk, ord och samtal i dagens moderna språksamhälle. Och rollen är väldigt bred, vilket innebär att du kan kombinera den språkliga delen med andra intressen eller tidigare utbildningar som du har. Du kan till exempel jobba som kommunikatör, webbredaktör, språklärare, språkgranskare, terminolog, skribent, projektledare. Ja, listan kan egentligen göras hur långt som helst på potentiella yrken. Det som är centralt är att språket är det som står i fokus. Programmet är brett och du kommer få många nya perspektiv och synvinklar på språk och kommunikation. Du kommer bland annat läsa kurser inom grammatik, skrivande och textanalys, men även inom argumentationsanalys, språksociologi och retorik. Något som jag gillar personligen med utbildningen är att det varvas teori och praktik, då man har regelbunden praktik ute hos organisationer och företag. Där får du lösa olika kommunikativa uppgifter och bygga upp en arbetslivserfarenhet och känna på vad det är som just du tycker är kul och vad du vill jobba med i framtiden. Vanliga arbetsplatser för språkkonsulter är ute hos företag, organisationer och myndigheter där man kan jobba med textgranskning, språkutbildning eller språkpolicyer för att nämna några saker. Gör man inte det så kan man också välja att frilansa, vilket många gör. Och då kan man ta sig an massa olika uppdrag, allt ifrån korrekturläsning till skrivande till språkutbildning. Något som jag tycker är väldigt kul med utbildningen är att de som har sökt sig hit är otroligt språkintresserade. Och det resulterar ofta i väldigt engagerade och dynamiska lektioner. Vi kommer med olika bakgrund, väldigt många av oss. Dels från tidigare yrken eller studier. Och åldersskillnaden är väldigt stor. Men vi har språket gemensamt, vilket är otroligt inspirerande. När jag inte är på föreläsning på universitetet eller sitter hemma och pluggar utan är helt ledig så tränar jag gärna. Och helst av allt spelar jag paddel med mina kompisar. Och spelar inte paddel så går jag gärna till gymmet eller ut och springer. Och då ofta här runt Lötsjön i Sundbyberg där jag bor. Avslutningsvis skulle jag bara vilja säga att språkkonsultprogrammet ger dig verkligen en gedigen språklig grund att stå på för att du ska kunna ge dig ut i det moderna språksamhället och göra skillnad. Och har du några som helst frågor om antingen programmet eller om universitetet i stort så hör gärna av dig till mig så ska jag försöka svara på de frågorna så gott jag kan. Jag hoppas att vi både ses och hörs. Ha det bra. Hej då.